Från Biggest Loser till Let's Dance. Nu är han här för att presentera pris till årets stjärnskott i samarbete med The Angry Birds Movie. Välkommen in på scen, Simon Kashua. Hallå! Hejsan! Mår ni bra? Bra, bra! Ja, som ni ser, jag har lite stöd med mig här ute av Red. Och ja, ge en varm applåd till Red! En fantastisk fågel. Lite arg ibland bara, jag försöker få han glad. Jag ska dela ut ett pris till en person som med stort engagemang har gått från råtalang till YouTube-stjärna. De nominerade är... Thomas Sekelius. Och den. Hej Flav och Dennis. Välkommen till Movistar Planet. Wow, det ser fantastiskt ut. Thank you, bitch. Daniel H. Om jag säger typ så här, den där dansen ska aldrig dansa igen. Så förstår ni inte vad jag tänker. Hampus Hedström. Vad gör du? Vad gör du? Nej, jag gjorde en selfie pose. Alltså... Tova Helgeson. Fick man en sån här rosettis? Ska man ha den här? Alltså fan vad cute. Uddevalla Robert. Wow, den klarar marängtestet. Alltså seriöst? Som man vill att alla smoothies ska göra. Vad har hänt? Och de två som fått flest röster är... Thomas Sekelius, Tova Helgeson. Spännande. Vinnaren i årets stjärnskott är Tova Helgeson! Ska säga, alltså jag gillar att prata framför folk, så jag kommer ta detta snabbt, annars sparsar jag på mig. Så jag vill säga tack så jättemycket och jag är väldigt, väldigt chockad och... och jag vill tacka mina chokladbitar för ni är de bästa följarna och ni är mina bästa.